varmt välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en riktigt somrig och härlig rätt. Jag kommer steka lax i stekpannan. Jag kommer rosta av Bella Verde, alltså spröd härlig broccoli i ugnen. Jag ska göra en grön härlig koriandersås som är så himla god som ni måste testa. Ja, det här blir enkelt. Vi sätter igång direkt. Ugnsrostade Bella Verde kan ju vara det absolut enklaste. Jag lägger bara ut dem på en plåt, drar på olivolja, salt, peppar och så in i ugnen så det får rostas. Så himla enkelt. Och nu toppar jag dem med lite sesamfrön, det är väldigt gott. Jordens godaste sås. Jag bara älskar den. Det är så mycket smaker och så härlig syra från limen, ingefära, grön chili. Ni kommer att älska den. Så jag börjar med att skära ner färska ingefäran och vitlöken och så går jag ner i en skål. När jag går i med den gröna chilin så skär jag bort kärnhuset för den kan vara väldigt stark. Eller testa, smaka, dela på den, lägg lite på tungan och kolla så här, är det starkt eller lagom? För att man vill inte att det ska brinna. Nu kommer jag också gå i med vinäger för syrans skull, limesaft. Jag kommer också ha dijonsenap i och koriander och persilja. Det här kommer bli en så härlig frisk sås, grön och härlig, perfekt till fisk i sommar. Ska vi smaka på den här härligheten? Mm. Det är så mycket smak i den här. Koriander, ingefära, vitlök, chili, lime, härlig syra. Alltså, den är så god och faktiskt så är det så här. Gillar man inte koriander så gillar man den här. Jag lovar. Nu ska vi steka fisk. Här har vi färsk härlig lax som jag bara saltar. Och sen så kommer jag steka den i stekpanna och jag kommer börja med att steka den med skinnsidan neråt för att få skinnet så krispigt och härligt, för då är det gott att äta. Nu ska jag steka klart fisken, kanske tar 5 minuter. Bella Verde ska ut från ugnen och sen är det bara att servera. Här har vi en fantastisk god och somrig rätt som jag verkligen, verkligen hoppas att ni gör där hemma. Receptet, det hittar ni på köket.se. Smit in där. Ha en fin dag. Hej då!